vår kavalkad av det glada 20-talet. Vi har väntat så länge, planerat det här i över 10 år, och äntligen så är det 2020. Det är det nya 20-talet och vi kan fira detta 100-årsjubileum. Vi har slagit på stort. Vi har med oss en jazzorkester av rang. Var har vi de andra? De kommer inte. There will be tap dance. There will be burlesque feathers. Ooh la la. There will be striptease. Nej, stopp. Jag kommer inte. Nej, det har vi sagt. Vi vill inte göra det. Nej, du lovade faktiskt. Alltså, det är för showens skull. There will be striptease. And there will be some hot swinging jazz music. Men jag tror det kan funka. Eller? Ja. Så det är ju som det är. Alltså killar, det är ju som det är liksom. Det glada 20-talet. Ja, eller 20-talet. Bara.